Vad känner du att du, hur blir du behandlad här då? Ja, men jag tycker överhuvudtaget att den svenska mentaliteten rör sig runt en mediokra. Man hyllar det mediokra och så vidare. Beyoncé säger jag bara. Beyoncé, Kardashian, så alla de här känner jag. Alla de här människorna känner jag. Hur väl känner du dem då? Ja, men jag har ju träffat dem på klubben och sådär. Man har varit där. Jag brukar stå, det finns ju de här VIP-avdelningarna, så ja, står jag alltså precis vid VIP-en. Precis. Ja. Precis. Det brukar vara en sån där liten röd remsa. Så står jag bara, tjena! Beyoncé! Fan! Ska vi dela en Ducado? Och du ringer gnäll.